Hej och välkomna till mitt kök. Idag tänkte Lisa och jag bjuda på lite mat igen. Och det blir en sydfransk klassiker med lite svensk touch. Precis. Vi ska nämligen göra ratatouille. Och vad är då ratatouille? Jo, det är en klassisk fransk grönsaksröra. Och jag skulle nog kunna säga att det finns lika många recept på ratatouille som det finns fransmän. Men vi kommer göra en svensk version med dill, morot och fänkål bland annat. Supersmarrigt. Mm. Så vi gör ett recept till? Ja, vi gör en version till. Jag tänkte börja med att hacka morot, så kan du börja med löken kanske. Kör lök. Det jag gillar bäst med den här rätten är att liksom allting blir klart i samma panna. Och vill man så behöver man inte servera några kolhydrater till, för den är liksom så matig i sig. Och det är ju ett trevligt alternativ än vardag, tycker jag. Ja, absolut. Och ratatouille är faktiskt bland de godaste grönsaksrörorna jag vet. Ja, om den görs på rätt sätt. Jag tycker jag verkligen den här balansen med just tomaten som är det viktiga. Liksom. Ja. Att det är lite sötma och sen att man har lite syra i också som man får den här. Exakt. Vi kommer faktiskt ha lite vitt vin idag. Och det är det ju inte en klassisk ratatouille. Nej, men man kan ha i det. Alltså vitvinsvinäger eller socker och peppar. Liksom. Så man får den här härliga brytningen. Och sen kan man variera grönsakerna i all oändlighet. Absolut. Oftast har man aubergine, zucchini och paprika i. Men nu har vi morötter, fänkål och blekceller, vilket jag tror går minst lika bra. Exakt. Det man ska tänka på här är att man vill ju att alla grönsaker ska bli klara ganska samtidigt. Så då får man inte skära moroten i för stora bitar, utan håll dem ganska små. Vi kommer också att skära ner lite skälkselleri i den här rätten. Och den är väldigt trevlig tycker jag i såna här tomaträtter. För den ger lite kropp och lite härlig syra till det också. Och jag tar fänkål och skär ner i mindre bitar. Och den känner vi till sen tidigare. Lite så anistonen, men det passar ju väldigt bra. Just de här grönsakerna. Skälkselleri är en sån här grej som är... Många människor kan tycka att nej, jag gillar inte skälkselleri. Men det är en nödvändighet när man gör tomatsås skulle jag säga. Det och morot tycker jag är hemligheten till en riktigt bra tomatsås. Då har vi skurit färdigt alla grönsaker. Och det vi ska göra nu är att fräsa dem i stekpannan så de blir helt mjuka och söta och goda. Och sen tillsätter vi socker och tomat och vin så får det bubbla ihop till en härlig svensk ratatouille. När du tillsätter vinet i ratatouillen, tänk på att koka upp det ordentligt så du får bort den råa alkoholsmaken. Under tiden som ratatouillen kokar färdigt så ska jag ta och ge mig an fläskkotletterna. Jag ska ta och krydda dem med salt och peppar och steka dem tills de är härligt gyllenfärgade. När man väljer fläskkotlett så ska man tänka på att man vill ha lite tjock. Kotletter tycker jag är gott. Och framförallt ska det vara ben i dem. För benen släpper från sig massa goda smaker som man inte vill vara utan. Sen kan man kika lite efter härliga fettinsprängningar också. För det kommer ge en ännu godare kotlett. Hemligheten bakom att få riktigt goda fläskkotletter är att brina på dem i smör och olja tills de får en riktigt ordentlig stekgryta. De ska ordentligt bruna. Man ska ha hög värme i pannan. Sen kommer man ta och lyfta över dem i vår svenska ratatouille så de får koka klart i såsen, den innersta kärnan, under ett lock. Och det kommer bli fantastiskt möra och goda fläskkotletter. Nu har fläskkotletterna kokat under lock i ungefär 15 minuter och då locket hjälper till att alla safter stannar i fläskkotletten och kommer bli härligt möra och goda. Vi kommer bara servera de här som de är, ratatouillen och fläskkotletterna. Men vill man kan man servera ett gott potatismos till. Och imorgon är det onsdag, då är Kristina tillbaka och bjuder på fler smaskiga baktips. Missa inte det. Hej då!